Hallå allihopa, det var Stefan här. Nu är vi med på en liten vlogg här. Vi ska byta coils på Hjortens S60. Han har haft den här legat här i ett par månader. Vi har bytt i bak, det gjorde vi för jättelänge sedan. Men nu ska vi byta i fram här. För jag behöver nya framstötdämpare. Om det är så. Ja, men vi kör lite vlogg här. Det kommer inte bli så här steg för steg. Utan jag kör med sen när jag... När jag monterar nya stötdämpare på rottan så kör vi lite mer genomgående. Så att, men vi kör igång. Nu ska vi kolla hur ett proffs arbetar här. Som sagt, jag är bara lärling idag så att det här är hans område. Det är momentdraget. Mm. Men om du har den på tvåan bara. Du har inte ställt upp maskinen på max. Ja, nu gör vi så här. Då flyttar vi in här. Ska vi se. Ja, nu är det du som har koll. Nej, nu är det. Här har vi ett stycke julhus. Vad gjorde vi nu då? Vi har redan bytt på andra sidan. Så att, vi har lite försmak tänkte jag säga. Men vi har lite... Loss med de två. Ja, men lossade vi där uppe Nej, först? Nej, jag gjorde det under tiden. Okej. Okay. Ja, men vi ska ta bort de här dödsskruvarna. Och han lossar först här uppe nu. Det är de här tre översta. Det finns de som tror att man fyller på spolavätska genom att öppna det där locket. Men det är faktiskt inte det. Jag har gått ifrån VD40, jag kör CRC nu istället. Ja. 21 här på muttern, den är riktigt fet. De här sitter ju som... Hej, kom igen. Kolla. Nej, kom väldigt snällt. Ja, det gör inget. Det blir bra så här. Nu kan publiken se också. Kolla, fan vad snällt de kommer. Det var nog bara för att borsta. Lite 556. Det är säkert någon som bara tycker att... Jag får inte använda fälghylset till det där. Det blir oskulden med det här. Jag har aldrig använt den förut. Så. Ska vi ta lossa den där först? Ja, just det. Vad var det för storlek på den där? Var det 18 eller 19? Ja, jag tror det var 18 på den där. Va? Den där också. Den där var ju som nu. Ja, vi kanske testade att lossa den. Ja, men jag borstade lite och körde 56 på den där. Ja, de drömmerna då om det gick lika lätt som jag lossade på råttan. Nu bara köra med smacken där så kom hela skiten här idag. Vi ska se om det här går. Nu lossnar vi krängningshämmarna. Fan, jag glömde lite 556 på den här. Ja, nu är så dum att lägga den där rummet. Den här drar 400 newton, men det där gick inte. Då får vi göra så här. Oj. Då får vi ta fram stor. Ja, men det är det. Ja, men vi chansar att se om jag kan få den här släppa utan att jucka på. Nej, jag tyckte faktiskt att det rörde sig alltihopa. Den rörde sig på baksidan. Vi drar ut den här lite. Nej. Vi ser. Nej, jo. Jag gjorde inte. Mm. Jo, vi står gärna. Nu ska vi köra lite med smacken igen.
kanske bara så att vi fick den att lossa lite. Nej. Vi får göra som sist. Ja, det gick inte. Får vi peta rent i hålet där i mitten. Då hänger jag här. Är ni med? Nu kör vi. Där ner. Så, och så har ni mot. Så, det var inte så jobbigt. Den var varm den också. Det är så jävla mycket skit i gängen här. Ja, men nu är det bara peta ut. Eller bara kanske. Men. Och så här. Där. Ah, ja, han kommer när vi slåssar ja, på. Men fixar du det här så går jag och fixar koilar. Vad skulle du göra så? Jag ska ställa in koilar. Jaha, men då får vi... Ska du? Ja, det kan jag. Då får vi... Nu får inte publiken se. Nej, i och för sig, de kanske inte behöver se. Jo, men jag tror det. För jag måste ha... Ja, vi... Men vi tar runda. Och sen lossar jag... muttrarna här uppe. Du är jävligt snål på. Du kan ju lossa mer på den. Vad gjorde du av spärrskaftet då? Det ligger på fåtöljen. Nej, ligger här. Vill du ha med något för att här uppe? Ja, du ska väl ha ut fjäderbenen, hoppas jag. Ja, man har lossat allt i min hjärta. Vi vill ju ha dem där kvar. Jaha, då ska inte du använda de här skruvarna, eller muttrarna. Nej, jag tar dem om. Där, då ska vi se om vi kan dra ur ABS-kabeln här. Så. Vad gjorde du? Jag lossade där upp också för att få lite mer utrymme. Fan vad mycket kabel det fanns på den där. Det var ju bra. Nu ska vi se. Nu ska den här sitta löst. Så. Får den här jävla skruven här nere också. Fan, han kom lätt då. Nu är det bara krängningshämman kvar. Då. Ska se om jag kan börja med mitt... Jag har lite pulver. Så. Nu är det hur lätt som helst. Ska du ha ståltråd först? Vänta, jag ska... Kan du hjälpa till här? Ja. En jävla krängshämma kommer att lossna ut. Oj. Vänta. Ja, nu. Vänta. Jag fick ut. Nej. Så. Ja, om jag tar den så tar du den. Ja. Oj, vad vi pustar här nu. Jag bara spänner fast den lite så att det inte... Dinklar ut något runt. Kanske man inte behöver, men... Jag är rädd att inte... Så att det inte faller ut och drivaxeln dras isär. Här har vi fjäderbenet. Nu ska vi... Nu behöver han ha... Vad är det du ska ha? Du ska ha kryssmuttern. Kryssmuttern och... Och den här brickan här, ja. Just det. Då behöver jag en liten skruvmejsel att bända av den här locken. Och nu är inte jag någon fjäderexpert, men jag tror det här kallas för topplagring. Fjäderbenslagring. Ja. Som gummitutan är... Det sitter som ett rullager i den här. Där. Och där hade vi en... Ja just det var nu vi var tvungna att ha stora... Var det Torx 50 eller vad fan? Du måste spänna fjädern först. Ja, det måste jag för fan. Annars går det helt. Nu ska vi dra ihop fjädern, för det ligger ju press på här uppe. Då har man såna här fjäder... Jag vet inte vad det heter. Fjäderspännare. Kan det heta så? Så!
dra ihop den här lite. Vi ser om det går bra. Så. Sätter man den på andra sidan. Ja. Då har jag liksom dragit ihop fjädern. Så då är det här, nu är det här grejen att lösa. Kan man lossa den här utan att det blir... Ja, men det här är ju insex. Jag skulle ha torx. Den jävla nikotinslaven, han gick iväg. Får springa efter min egna grej. Torx 50 år. Så. Just det, vi måste ha på den där först. En 21 här. Ja. Ja. Så. Där var det en mutter och sen har vi en bricka. Den där var inte ens neddragen. Ja, men den åker ju ner som har spänt ner den där. Gjorde den förra också. Du skruvade loss den för hand förra gången. Ja, men jag har inte ens rört den här. Ja, men du har ju spänt ner fjädern så den här har åkt ner. Jaha. Ja, jag trodde den där skulle dras ner i botten naturligt. Nej. Gör den inte? Okej. Okay. Ja, ja. Jag vet inte. Jag är ingen expert bara. Men... Skruvade bort med den här kryssmutten som heter stjärnmutten. Det var korrekt benämning. Så. Nu har vi fjäders... Vad heter det här då? Topp... Fjädersäte. Övre fjädersäte. Eller något kanske. Där. Sen kan man ju, om man vill, kan man ju trä ur den här fjädern sådär. Nu ska jag få ärva de här fjädrarna av. Här gjort det. För mina var ju skitrostiga. Men det var de här också. Men de här läcker ju inte i alla fall. Mot vad mina gör. Den där som blev utan den förra. Ja, den här var liten. Den andra kanske var bytt. Ja, det kan vara. Ja, nej, men den här fräschar vi till. Den här blir fint. Den här blir fint som fan. Ja, det är olja kvar i alla fall. Ja, hur sagt, när vi inte läcker. Då är det bra tryck igen fortfarande. Jag skulle köra med den där också, va? Sa vi. Ja, den var ju lite lyxigare. När man köper coils, då ingår inte de här. Inte de här. Du köpte de här från G-Spec. Ja. Och då ingår inte den här. Då vill de att man ska flytta över den här gamla, men det tycker jag är jätte... Och även topplagringen. Den här topplagringen. Och... Då har vi nytt. Mm, då har vi köpt nya. Eller vi, han har gjort den här köpt. Ja. Jag vet inte, får den här tröjan mig att se tjock ut eller? Nej. Ja, jag tycker. Du ser alltid tjock ut. Niklas på Viapars, du får skicka en 2x XL till mig istället. Den är lite för små. Nu ska vi titta på när Daniel monterar ihop sin coil här. Ja, jag får tydligen bara hålla den där så ringer det. Mm. Det var Dotra, hon får vänta. Mm. Det där är en snyggt skal till förvånen. Ja, just det, han fyller år idag. Det gör de. Grattis, 45 år gammal. Han är, jag är bara 44, men han är 45. Ja, du blir 44 av en månad. Eller 45 av en månad. Ja, men nu. Det behöver vi inte nämna. Nej, det är långt kvar. Så det här blir min födelsedagspresent till honom. Jag monterar coils åt han. Nej, vad fan, jag bjuder på pizza idag också. Ja. Vi brukar inte äta så mycket pizza, men... Jaha, hur mycket... Ska vi berätta lite vad vi gör här? Ja, nu ska jag montera grejerna uppe på. Ja, vi har ju redan ställt in höjden på andra sidan som det ska vara. Så att nu vet vi på ett ungefär hur det ska vara här nu då. Så det var ett jävla hissande upp och ner här och in och mäcka och skruva och bara få ställa in dem här. Men nu har vi, vad var det? 6,5? 7,5 centimeter ska det vara.
Jag är ingen expert, men jag tycker de här fjädrarna ser väldigt fräscha ut. Liksom. Det var lite A25 på de här, sen det har vi ner igen. Nu ska vi sätta på råttan. Du, hur gjorde du med det? Drog du den här med papegojan eller? Ja, sen... men du drog den i botten. Eller ska vi ta en pappis? Han ligger här. Om vi måste ha någonting att hålla mot med den här också. Ja, då hade vi ju en storlek som var... Det var mindre på den här. Det var inte en 40. Nej, men du, det var insekterna här. Ja, just det. Det var den där stora, ja. Där. Vänta, den ligger nog här borta. Ska vi dra åt det lilla krysset här. Jag vet inte, ska den här i botten eller? Det dras åt hårt i alla fall. Ja, men jag tror den borde ju dras i botten. Annars kan den få en jäkla massa missljud. Ja, precis. Ja, den här får inte sitta löst. Då blir det tokigt. Vi får sedan kryssmuttern ordentligt. Med en lös kryssmutter kan missljud uppstå. Och ta visst att gå där! Det är bra, eller? Ja. Hade du din A25 att hålla på med? Just det här, så har vi Mac A25. Det stod Mac A25 på den här, men jag råkade fylla upp för mycket så rann jag skum och då rann tuschet bort också. Och den här. Mosar vi upp så här. Så. Kan jag riva loss en bit papper där? Eller jag har här. Vi återanvänder. Mm-hmm. Inte det som liksom den här egentligen för att den syns ju då inte med den här plastpåpan. Men passar plastkåpan på den då? Ja. Nej, jag tyckte det är ju schysstare med den riktiga... Ja, vi tar den. Den här är ju klämd, den är ju som den funkar som ett lås. Den här, så den här måste man flytta över från gamla. Om man inte har köpt nya. Ja, om man inte, ja precis. Nu måste vi ha ringspärren. Mm, vad var det då? Det var en 21. Nej, fel. Så. Där, jag håller den här. Det är lite glapp här, så då måste vi spänna fast. Då ska man dra till detta stopp. Och sen 5 mm till. 6,8. Då ska jag ner till 6,3. Nej, han ska upp till 7,3. Jaha, ja, jag räknar fel. 7,3. Det grejen är att man ska kunna... Fjärden får inte röra sig upp och ner. Men man ska kunna snurra den sen så här. Ja, precis. Funkar lagringen här? Ja, den funkar jättebra. Fräscht, nya lager. Mm. Nu ska vi göra så här. Frågan är, grejer vi och spänna upp den om vi sänker den direkt? Vadå? Ja, för... Alltså... Vi hade den mycket högre. Det blir ganska tajt att få dit den. När vi... Du sänkte ner en massa för att kunna få dit den. Ja, men det löser vi. Det löser vi. Tar, men då ställer vi in den direkt. Ja, det är lättare. Bara ta en domkraft och lyfta upp i sådana här. Men sänker du bilen nu? Eller blir han lika hög som han var förut? Sänker han lite. Men han var ju ganska låg fram. Ja, just det. Vad fan, din bil var ju låg. Ja, det är ju sportfjädra på. Ja, just det. Den där skulle jag inte ha, den där skulle jag ha. Men vad fan, du hade ju en Nivomat tillbaka. Ja, det är bara för att dra krok. Ja, men vadå, är det någon sport-Nivomater då, eller? Ja, fjädrarna ska ju vara sport, så han är lite lägre. Ja, men ja, okej. Trodde du inte gick att sänka? Vad sa vi, 7,5? Ja. Han är typ 7,5 nu. Nu har du fan som gjutet. Ja. Lite upp kanske, eller? Jag sa det förut, det är ju ganska gynnsamt att hålla på med nya grejer.
Ja. När man har kört med dem här i 5 år och ska börja ställa om, då, ja, då blir det roligt. Nu håller mitt batteri på att dö, så jag måste gå och hämta laddningen till kameran. Ja, okay. Jag stänger av en liten stund. Så. Nu ska vi se här. Då ska vi ha plattan utåt så. Ja. Nu ska vi se. Jag tror det är din dotter som ringer. Jag tror det är man. Så, jag kan släppa. Jag får gå svara. Ja. Sådär då. Nu är det bara att kräma i här. Nu ska vi se. Nu är det här väldigt skevt. Men den här ska ju upp. Den ska ju upp så jag får i en skruv här någonstans. Det här kommer ju gå jättebra. Det var inget problem med det. Ja, säg hej till YouTube. Ja. Säg hej till YouTube. Ja. Va? Nej. Jo. Så, nu har jag fått i en skruv i alla fall. Jag vet inte vart den andra var. Jo, här. Så. Så borstar vi rent gängen här då. Så att det är rent här när vi drar på muttern. Eller muttrarna. Så. Sen har vi krängningshämman här. Ska i sitt lilla hål där. Så. Sen har vi en snygg mutter här. Vi kollar upp hur många newton de här ska dra så. Typ sådär. Nej, nej, det drar inte. Åh, helvete vad trångt blev det där. Mm-hmm. Vad fan det där? Men du, jag körde inte med. Men du drar ju vänt pultan tvärtom. Har jag? Ja. Muttrarna satt på den sidan. Gör de det? Ja. Gjorde de. Okej. Okay. Ja, det har du rätt i. De sitter från färdriktningen. Mm. Nu får vi lossa på den. Inga konstigheter. Jag visste att det skulle vara typ något sånt, men jag så liksom inte tänkte på det. Det var ju där ganska lätt fixat i och för sig. Faktiskt. Ska vi berätta eller? Det kan vi göra. Vi motortvättade hans motor igår. Det var faktiskt väldigt snyggt. Men den som har haft bilen innan, eller någon som har hållit på med bilen, hade inte satt dit ena tändspolen ordentligt. Eller tändenhet, vad heter det? Tändspolen. Så att kom ner vatten. Det fyllde hela, vad heter det? Hela hålet var tändstiftet. Ja, hela hålet är tändstiftet. Ända upp till förbi tändstiftet. Så att när han drog iväg här så gick bilen lite konstigt. Det gick på 4 cylindrar bara. Ja, det löste sig. Ja, det löste sig. Vi fick ta våtdammsugan. Ja, jag tog våtsugan och sög upp allt. Nu går den som en klocka igen. Jaha, vad gör vi? Vi är klara. Det är bara på med hjulet. Och sen... Ja, lite luft så jag får blåsa av. Ja, det tyckte du. Ja. Då dammar ner mitt garage. Ja. Jag tycker faktiskt att du ska använda de där topplagringarna. Vilka, dina? Ja. Ja, eller hur? Ja, nu får fan du jobba lite. Jag har jobbat fan så jävla mycket. Har du jobbat så jävla mycket? Mm. Ja, det är riktigt synd om dig. Pojk. Mm. Mm. Jag lite med hatten. Du har glömt nu muttrar och skiten. Det är gammalt som jag la. Du vet, jag kan lägga grejer för jag glömmer bort sen. Mm.
ligger ingenting här. Nej. Då tar vi ner bilen. Ja, då tror vi klara så långt i alla fall. Fan vad det märks att han dämpar mycket kortare. Var det fräscht eller? Ja, han ska ner lite nu. Rullar ut alltså. Det blir för lätt att hitta grejer. Momentdragen är 140 newton. Alltså du får ju gå och köpa riktiga skruv. Du kan inte hålla på med olika storlekar här. Det blir ju grek för fan. Så. Ja just det, lyft limporna, men de skiter vi. Här kör du av med mina de här lyftlimporna. Jag vet inte hur många gånger jag gjort det. Jag glömmer bort dem hela tiden. Ja, då var coilsen färdigmonterade. Det är jävligt mörkt här. Det kanske hjälper om jag sätter på en lampa. Så. Men ja, den är lite för hög fortfarande, men han ska köra en stund så får det sätta sig ordentligt. Kolla andra sidan. Ja, förhållande tillbaka så här, kanske. Lite lägre bak. Eller är det inte han då? Ja, där. Ja, där. Nu står han lite snett då. Ja. Ja, nej men det blir bra där. Ja, det var allt för denna lilla vlogg. Eller det vart kanske, vi får se hur jag redigerar. Det kanske inte blir en vlogg. Det kanske blir, jag försöker få det till en vlogg. Vi säger så i alla fall. Ja. Nej, men det var allt för den här gången. Vi hörs i nästa video. Hej då! Tjingling!